Aldona och Eugen kommer från Polen. Och ska du berätta lite grann, Aldona, om dig själv? Jag är från Polen, men min mamma föddes i Brasilien. Ja. Jag tycker om att mycket om att sjunga. Mm. Innan i Polen sjung jag på operan. Ja. Jag har i min repertoar några kända verk, till exempel Carmen. Ja. Havanera från Carmen av Bizet. Mm. Dalilas aria från Samson and Dalila av Senta. Mm. Och ni har varit i Sverige nu i 2 år? Jaha. Ja. Och var någonstans brukar ni framträda? Var sjunger ni? Jag sjunger på båten. Mm. Båtarna på som åker, var färjor som åker mellan Sverige och andra länder? Ja. Yes, jag uppträdde i andra länder som Danmark, Finland, USA. Ja. Och Schweiz. Och så bor ni? Jag bor i Stavsjö. Stavsjö, vet väl hela Sverige var Stavsjö ligger? Det ligger två... Oh, it's very nice place. Ja, väldigt there vacker many, plats. Many lakes. I like swim very much. Ja, Aldona säger att hon tycker om att simma väldigt mycket. Och det kan man göra i Stavsjö som ligger i Sörmland, en liten bit härifrån Norrköping. En plats, en skön plats på jorden att bo på när ni nu är hemma. Ja, och Eugen Pollock med Svarta ögon. Увидела.